Hej och välkommen till 7:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har sett de tidigare avsnitten, gå gärna in och kika på dem. För detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat. Eller för dig som vill börja spara i aktier och fonder. Idag ska jag prata om skillnaden mellan stamaktier och preferensaktier. Jag kommer också prata om vilka olika sätt man kan tjäna pengar på aktier. Och också lite grann om aktieindex. Det finns två typer av aktier, stamaktie och preferensaktie. Stamaktie är den vanliga aktien kan man säga och den benämns med en bokstav i slutet av bolagsnamnet, antingen A, B eller C. Så till exempel Ericsson B, SEB C och så vidare. Det är alltså stamaktier. Och vissa bolag har även D-aktier, men jag kommer inte lägga någon direkt vikt vid det för att det är ganska sällsynt än så länge. Och principen om rösträtterna är densamma som hos A, B och C-aktier som vi ska gå igenom nu. Så att det som skiljer A, B och C-aktier åt är helt enkelt antal röster på årsstämman eller bolagsstämman. Och A-aktierna har då flest antal röster och man kan säga att det är liksom grundaktien. Och sen ser det lite olika ut, men oftast är det så att B-aktien har en 10-dels röst av en A-aktie. Och C-aktien har en 1000-dels röst av A-aktien. Så A-aktier köps ofta då av aktörer som har till avsikt att köpa många aktier. Just för att kunna påverka bolaget i större utsträckning med hjälp av sina rösträtter. Och A-aktien är ofta dyrare än B- och C-aktierna just för att man får fler antal röster. Och den handlas även mindre på börsen eftersom att det ofta då är storägare som äger A-aktierna och de köper och säljer mer sällan. Och de är också färre än småspararna. Så B- och C-aktierna är ofta det bästa valet för oss småsparare. Just för att de ofta är billigast och det är också större omsättning av dem på börsen. Så det är lättare att få sålt och få köpt B- och C-aktier jämfört med A-aktier i de absolut flesta fall. Men en generell regel är ändå att köpa den aktien som är billigast. Ibland är det faktiskt så att A-aktierna är billigare än B- och C-aktierna. Och ja, du får ju en delägarskap i samma bolag, så varför inte köpa den som är billigast då? Så vad är då en preferensaktie för något? Preferensaktier är lite speciella jämfört med vanliga stamaktier. Och man behöver därför lite extra kunskap enligt lag för att få handla med preferensaktier. Ofta brukar man få göra ett kunskapstest på sin bank innan man får tillgång till att handla med preferensaktier. Den stora skillnaden då mellan stamaktier och preferensaktier, det är att preferensaktier har en förutbestämd aktieutdelning. Du vet alltså redan när du köper din preferensaktie vad du kommer få för aktieutdelning i framtiden. Och ofta är även utdelningen hos preferensaktier något högre än hos de vanliga stamaktierna, vilket såklart är en fördel. Men det som är viktigt att veta är att utdelningen är inte garanterad. Ifall bolaget inte har möjlighet, alltså inte råd att betala ut någon utdelning, då blir den innestående tills vidare. Och hur lång tid tills vidare är, ja, det vet man ju inte. Preferensaktier har också en förutbestämd inlösensumma. Bolaget har helt enkelt rätt att lösa in ens preferensaktier till den här förutbestämda inlösensumman. Och den stora nackdelen då med preferensaktier, det är att ifall bolaget går bra och de väljer att höja aktieutdelningen på de vanliga stamaktierna, då har du som äger preferensaktier fortfarande inte rätt till någon högre utdelning än den som är förutbestämd. Och på det sättet då tar du inte heller del av bolagets eventuella större vinst. Och därför kommer inte heller kursutvecklingen vara densamma som hos stamaktierna. Så du riskerar helt enkelt att gå miste om en kursuppgång.
För att aktiekursen hos preferensaktier är ofta runt inlösensumman, just eftersom att den inte påverkas av hur bolaget går, precis, eller som då stamaktierna gör. Och den stora fördelen då med preferensaktier, det är att du som äger preferensaktier vid en konkurs eller vid en likvidation, som du kommer få lära dig här i framtida avsnitt. Men konkurs kan man ju säga att bolaget helt enkelt har inte råd att betala sina skulder. Och kommer inte heller ha möjlighet att betala sina skulder i framtiden. Då väljer man att avveckla verksamheten. Och om då till exempel efter en konkurs, om det fortfarande finns tillgångar kvar efter att man har betalat av sina skulder, då har den som äger preferensaktier förtur till de här överblivna tillgångar. Och alltså en förtur till utbetalning framför de som äger stamaktier. Och det är ju såklart en fördel. Men då sammanfattningsvis, en preferensaktie har en förutbestämd aktieutdelning, men den är inte garanterad. Och jag skulle säga att om det är ett bolag som man tror på över tid, så bör man investera i de vanliga stamaktierna så att man inte går miste om en kursutveckling. Nu till hur man tjänar pengar på aktier. Det finns framförallt 3 sätt som man kan tjäna pengar på aktier på. Och det är kursuppgång, aktieutdelning och blankning. Och det ska jag gå igenom nu. Så kursuppgång, det är helt enkelt att aktiekursen stiger. Det är alltså någon som är beredd att köpa dina aktier för ett högre pris än vad du köpte dem för. Ett kort exempel, säg att du köpte en aktie för 100 kronor. Efter en tid så har bolaget gått bra och aktiekursen har stigit och någon är nu villig att köpa dina aktier för 120 kronor. Då har du helt enkelt gjort en vinst på 20 kronor och 20%. Men vad är det då egentligen som styr aktiekursen? Aktiekursen styrs i grund och botten kan man säga av hur det går för bolaget, alltså hur lönsamt det är. Går det bra för bolaget och deras vinst ökar, då följer ofta aktiekursen efter. Men det är inte alltid så enkelt. Speciellt inte när det handlar om mindre bolag. För aktiekursen styrs ju direkt av marknaden, alltså vad folk är beredda att köpa och sälja aktierna för. Och därför är det också andra aspekter som påverkar. Och det kan handla om till exempel aktiens popularitet, alltså hur populär den är. Och det kan också handla om framtidsförhoppningen om bolaget. Aktiekursen kan helt enkelt stiga trots att bolaget går med mer och mer förlust. Kanske då för att man tror att bolaget i framtiden kommer slå igenom och gå med vinst och göra bra affärer. Ett annat sätt som man kan tjäna pengar på aktier på, det är genom aktieutdelning. När du äger aktier i bolag så har du nämligen rätt att ta del av bolagets vinst. Och det görs ofta genom en aktieutdelning. Och det betyder att aktiebolaget betalar ut en viss summa kontanter per aktie man äger till sitt bankkonto. Och hur stor aktieutdelningen ska vara, det bestäms på årsstämman. Och vissa bolag har en gång om året och det är det vanligaste skulle jag säga, och det är ofta på hösten. Andra bolag har flera gånger per år och vissa bolag har inte överhuvudtaget. Och det kan bero på att antingen att bolaget går med förlust, de har helt enkelt inte råd att betala ut någon aktieutdelning. Eller så återinvesterar de vinsten i verksamheten för att gynna aktieägarna ännu mer i framtiden. Och utdelningen kallas även för direktavkastning. Det kanske är ett begrepp man har stött på när man går in och kollar på aktier. Och det anges i procent och sätts i förhållande till aktiekursen. Så säg att aktiekursen står i 100 kronor och du har en aktieutdelning på 5 kronor på den här aktien. Då är helt enkelt direktavkastningen 5%. Eftersom att 5 kronor är 5% av 100. Man kan också tjäna pengar på en fallande aktiekurs. Och ett sätt är genom att blanka, vilket även kallar att man tar en blankningsposition eller att man ligger kort. Och det kan vara lite lurigt att förstå hur blanka fungerar, men jag ska försöka förklara det så enkelt som möjligt. Blanka innebär att man lånar aktier som man någon gång i framtiden tvingas att lämna tillbaka.
Och de lånade aktierna säljer man då helt enkelt i förhoppning om att man ska kunna köpa tillbaka dem billigare och då lämna tillbaka dem. Och då får man helt enkelt behålla mellanskillnaden och på det sättet har man tjänat pengar på en fallande aktiekurs. För att ta ett exempel. Säg att du lånar en aktie som har en aktiekurs på 100 kronor. Du säljer den här för 100 kronor och du får in 100 kronor på ditt bankkonto helt enkelt. Efter en tid så har aktiekursen sjunkit och den står i 80 kronor. Då köper du tillbaka den här aktien. Du lämnar tillbaka den. Och då har du ju helt enkelt 20 kronor över. Och det får du behålla och det är det som är din avkastning. Något som är väldigt viktigt att veta om blankning är att det innebär en väldigt stor risk. Din potentiella vinst är begränsad till 100%. Medan den potentiella förlusten är obegränsad. Och det är farligt. Säg att du, precis som i det andra exemplet, lånar en aktie som står i 100 kronor. Du säljer den för 100 kronor. Och det bästa som kan hända är ju att bolaget går i konkurs. Då varken kan du eller behöver köpa tillbaka någon aktie och lämna tillbaka den. Och då har du gjort en avkastning på 100%. Men säg att det inte blir så, att det går istället åt andra hållet. Säg att den stiger till 1000 kronor. Och där bestämmer du dig för att köpa tillbaka aktien och lämna tillbaka den. Då har du ju förlorat 900 kronor. För du har köpt tillbaka den för 900 kronor mer än vad du sålde den för. Och på det sättet kan du helt enkelt förlora mer pengar än vad du har på ditt bankkonto. Och på det sättet också skuldsätta dig. Så man bör vara väldigt försiktig med att blanka. Jag tycker att det finns bättre sätt att satsa på en fallande aktiekurs. Till exempel med certifikat eller varanter som jag kommer berätta mer om i nästa kurs, den som är lite mer avancerad. Det har ju pratats en hel del om blankning det sista faktiskt. Det finns väl ingen som har missat det här med GameStop och deras enorma kursuppgång. Och det handlar just om att en stor grupp individer bestämde sig för att jävlas med hedgefonderna som har blankat då bland annat GameStop. Så de drev helt enkelt upp aktiekursen tillsammans och ville på det sättet jävlas med hedgefonderna. Men min spontana tanke är ju att hedgefonderna förstår ju givetvis att den här kursuppgången är ju högst tillfällig. Den kommer sjunka ganska fort igen när köptrycket försvinner. Så att jag antar att hedgefonderna har väl tagit ännu större blankningspositioner under kursuppgången. Och därmed tjänat ännu mer på sina blankningspositioner än om inte de här Wall Street Bets hade gått in och håsat upp kursen helt enkelt. Till sist tänkte jag prata lite grann om aktieindex. Det kan vara bra att ha lite koll på, för det är nämligen ett jämförelseverktyg som man kan använda till exempel för att jämföra olika marknader, olika branscher, men också jämföra och se hur ens egen portfölj har gått i relation till liksom övriga börsen. Har det gått sämre eller bättre än genomsnittet? Och då kanske man då kan dra vissa slutsatser om hur ens portfölj är uppbyggd, om den är bra eller dålig. Och ett index det består av ett visst antal utvalda aktier. Och det är de här aktierna då som styr indexet. Och olika index styr på olika sätt, det mäter på olika sätt. Det finns bland annat viktade index. Och det innebär att ju större bolaget är, alltså ju större börsvärdet är på bolaget, ju större påverkan har det på indexet. Medan då oviktade index, då har alla bolag i det här indexet lika stor påverkan oavsett hur stort bolaget är. Och det finns ju mängder av olika index. Men jag tänkte gå igenom några som jag använder mycket. Och det är framförallt OMXSP. Säger man till exempel att börsen har gått upp, jo då är det OMXSP man refererar till. För det består av Stockholmsbörsens alla bolag. Och det är ett så kallat prisindex, vilket innebär att det är enbart alltså aktiekursens utveckling som är medräknat i det här. Motsvarigheten är OMXSGI, alltså GI istället för PI. Och precis som OMXSP så innehåller det här Stockholmsbörsens alla bolag. Men skillnaden är att inte bara aktiekursen är medräknande här utan även utdelningen från aktierna.
Ett annat index som man använder mycket i Sverige är OMXS30. Det består av de 30 största bolagen på Stockholmsbörsen. Eller rättare sagt de 30 bolagen som handlas mest på Stockholmsbörsen. Så det är också ett väldigt bra index att ha koll på. Vi har även lite branschindex och det innebär helt enkelt att indexet består av enbart bolag i samma bransch. Så till exempel industribranschen. Och på det sättet kan du helt enkelt jämföra olika branschindex och se hur de olika branscherna går i förhållande till varandra. Och vi har även ett bra globalindex som är Nasdaq 100. Det består av Nasdaqs 100 största bolag. Och det är ju inte bara i Sverige utan över större delar av världen. Så på det sättet kan du se hur världens börser har gått helt enkelt i genomsnitt. Och då kan du till exempel jämföra det med OMXSP och se hur Sveriges börser har gått i jämförelse till snittet över världen. Det var allt för idag. Jag blir jätteglad ifall du vill ge en kommentar om vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som möjligt. Nästa vecka är det dags för del 1 av 2 när det handlar om företagshändelser. Så nästa vecka kommer jag gå igenom vad till exempel likvidation, konkurs och nyemission är för något. Hur det påverkar dig som aktieägare och hur det fungerar. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement, eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, om du gillar den här videon, ge jättegärna en tummen upp och glöm inte att trycka på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt.